Programmet presenteras i samarbete med Allt i gläntan, Hort och Grin, din trädgårdshandel på nätet, Svenska kyrkan i Landskrona, Landskrona hamn och Speakers Corner. Hej och välkomna till det första programmet av Sommar. I det här avsnittet ska vi besöka trädgårdsrundan och förhoppningsvis få några trevliga tips om hur man får den där trädgården som alla vill ha. Och nu ska vi besöka en av årets utställare, Hans Bartold. Varför ställer just du ut i år? Det är för att träffa folk och byta kunskap och överhuvudtaget för att få ett bräck i vardagen, kan man säga. Det gör mycket. Där kommer folk överallt ifrån Lappland, München, Örebro, många härifrån Helsingborg, runt omifrån Teckomatorp, Illeberga och med många åsikter som man man trivs med det hela överhuvudtaget. Det är trevligt. Hur mycket tid har du lagt ner på din trädgård? Oj, det är svårt att säga, men vi kan väl säga att det är ett heltidsarbete. Sen kan det ju vara lagad om man inte gör ett ord, va? Men det måste man ju. Man måste ju utnyttja de platserna man har, som sagt. Har du något tema på din trädgård, något genomgående tema? Ja, temat är väl att man har många platser att kunna utnyttja, sitta på när det är sol eller en vrå där man kan sitta där när det blåser. Har du något speciellt trädgårdstips? Jo, jag tycker det viktiga är att det man planterar, det ska dels ha färg, det ska ha en doft och ska man säga, det ska bli en grön lunga som ändå har en färg som, det ska inte vara grönt. Det finns många villaägare som köper gröna växter som är lätt grönt också där på vintern som på sommaren. Utan det ska vara färg och så ska det vara doft. Det är väl nog bland det viktigaste, tycker jag. Tack så mycket. Varsågod. Nu står jag här med Tina som är en av årets utställare i trädgårdsrundan. Hej Tina! Hej! Du har en köksträdgård som du gärna vill berätta om. Ja, det tänkte jag göra. Och då kan vi väl börja här med mina kryddor och örter. Vad är det för kryddor och örter? Kan du berätta lite? Ja, jag har bland annat en här som heter åbråd. Om du tar och doftar på den. Känna. Mm, den luktar väldigt gott. Mm. Det här åbråden, det hade kvinnorna förr i världen i kyrkan. För att en predikan kunde ju vara ganska länge. Och då plockade de en sån bukett med sig. Dels kanske de inte luktade så gott själv. Men dels så kunde de sitta och sniffa på den för att kunna hålla sig vakna. Så att man inte skulle somna framför prästen. Så man inte somna framför prästen, ja. För det kunde vara lite förärligt. Ja. Sen har vi en björnrot. Och den kan man använda som brännvinskrydda. Sen här nere har vi lite sommarpotatis av olika sorter. Och det har vi faktiskt redan haft premiär med att gräva upp och ha till sill och potatis hade vi i fredagskväll. Och de var jättegoda. Och sen har vi, här har jag för första gången satt mandelpotatis. Eftersom här är rätt så mycket sand i jorden, eftersom det bygger ju på en vall. Och det är mycket sand i botten på vallgraven. Så består här mycket sand. Och jag tror att det ska kunna gå bra. Det låter gott. Mm. Så vi får väl se hur det blir. Sen har vi ju jordgubbar. Och det här, det första jordgubbslandet, det är en holländsk sort.
som heter Gigant. Och de är verkligen gigantiska. De är alltså jättestora. Mumstid. Mm. Och de är, smakar gott också. Det är ju det viktigaste faktiskt. Berätta lite, du har bytt det som en terrass. Varför har du gjort det? Jo, när vi tog över kolonin för 5 år sedan så då var det vallar. Det var bara gräs. Och om man, det var nog en liten jordplätt. Försöker man odla på den här vallen så vid minsta lilla regn så åker jorden med. Och då kunde vi plocka morötterna och rädisorna tillsammans längst ner. Så därför beslöt vi att vi skulle vi odla så får det ske på sån här bäddar. Eller terrasser. Och det fungerar jättebra för värmen kommer ju dels uppifrån och dels från sidan. Så att allting växer väldigt tidigt och fort här. Jag ser att du har några andra sorters jordgubbar här. Vad är det för några? Det är en vanlig svensk jordgubbe. Mer normal stor. Men så här. Du kan gärna få, jag ska se om det är någon. Du kan få smaka. Jag tror det är. Du tar på en röd, vad fin. Jättegoda. De var jättegoda. Mm. Det är de. Så det blir att plocka jordgubbar i eftermiddag. Det förstår jag. Mm.